In den kort video jag vill gärna visa dig hvordan du selv registrerer seg til vår international krutstoktsklubb in Cruise. Så du ser priser på krutstokt og hoteller fra vår hjemmeside. På skemaet du ser hvilken person har inviteret deg, og på skemaet du ser også det persons e-mail og kontakttelefonnummer. Hvis du har spørsmål angående registrering eller spørsmål på vår hjemmeside, så du alltid velkommen til å ringe til den person som har inviteret deg her. Vil at du skriver ditt navn og efternavn, og det skal være med latinsk bokstavle, fordi virksomhet er fra Amerika, og det er brukt latinsk bokstavle. Vil at du skriver din e-mail 2 ganger, og så vi kommer til angangskode. Angangskode skal være bokstavler og til samme 8 stykker. Det betyder ikke stor betydning at det er stor bokstavler eller lille bokstavler, men det skal være samme 8 stykker. Så du skriver ditt land, hva er du, og ditt telefonnummer. Vil at du velger din kone, kika en gang med på skema, har du utfyllt riktig, og trykk på knappen Join Now. Her åpner new vinduet, og du ser 2 regninger. Du kan godt betale regning senere, og du kan godt betale regning nå. Du har ikke forplikt at betale regning hvis du vil ikke det. Din profil kan være åpen lang til. Det beste er betale nå, fordi vårt liv går hurtig og tid går dobbelt hurtig. Kun fra innbetalt du får rabatt til din krutstokt. Kun betalt profil gir mulighet at kjøpe krutstokt her på hjemmeside. Hvis du ikke betaler, så du også ikke bestiller og ikke kjøper her på hjemmeside. Det er 2 regninger her. Første regning er først innbetaling til din egen krutstokt. Ferie. Andre regning er lisens. Lisens mangler ikke alle. Lisens mangler det person som vil gerne arbeide her. Hvis du vil ikke lisens, du tar det krysset ull, og du sier regning kommer til 200. 100 det er påmiddelse til månedens maksimum beløp $100. Men først betaling alltid til alle mennesker er 200. Videre vi trykker på knappen Continue to checkout. På det nye vinduet du har flere muligheter til å betale din regning. Men det beste mulighet at betale din regning er gjennom Visa 3DS eller Mastercard 3DS. På venstre side du ser din beløp 200 som du skal betale nå, og så $100 du betaler hver måned til at oppspare din feriereis. Alle penger som du betaler, det kommer direkte i din konto her på system, og blir med det samme oppspart til din krutstoktreis som du velger her i systemet. Hvis du vil gjerne ikke betale nå din regning, så det er selvfølgelig regning alltid står her på venstre side, på settings, og så du trykker på subscription, og så du velger partner eller member og trykk, og så du kommer tilbake til den vinduet som vi starter herfra. Og så lige du har betalt eller ikke betalt, alle vil gerne se vår krutstokt. Og så du kan på venstre side og trykke på Cruise. Og så åpner new vinduet og Cruise Search. Den vil åpne. Og så vi får 21.000 muligheter til å reise med Cruise på hele verden. Her på det bildet, det er ikke det billigste, men det er ikke det dyreste. Det er hurtig bestilling, men vil du gerne reise og oppspare mer,
Så det bästa är hvis du trycker vänstra sida på filter sortering. Och vi sorterar pris från låg till topp. Och så cruise destination. Vad vill du resa? Så vi för exempel Milheim vill gärna bråka. Det är mest populär. Och så vilken datum? Så jag väljer datum september. Så vi säkert det får det billigaste och stabil krutstock som vi reser där. För det viktigaste vi spar mig upp och vi får det billigaste. Vilken krutstockslinje, det är faktiskt mig vilken krutstockslinje hvis du reser första gång. Ja, men när du reser fler gånger så du kan välja vilken krutstockslinje från Carnival, Costa, Norwegian, Princess, Virginia. Det är fler forskelligt krutstockslinjer. Men innan vi såg alla krutstockslinjer. När vi trycker knappen såg så det kan man nu vindu och här du kan välja vilken krutstockslinje du vill gärna, vilken krutstocksskip du vill gärna, vilken från vilken stad du vill gärna resa. Vi väljer alla ställen och hur många dagar du vill gärna resa på krutstock. Men vi tar 2 dagar, vi flyttar väck 3 dagar, 4 dagar, 5 dagar, 6 dagar. Vi startar 7 dagar. Minimum, jag syns det är 7 dagar för 4-5 dagar är för lite. För du knappt kommer på krutstock och du startar nästan finna var är butik, var är restaurang och var är teater. Och när du svim och när du går till aktivitet så du ska stoppa. Därför 7 nätter är det bästa nu till en människa som arbetar världsarbete och får kun max en månad ferie i sommar. Så 7 till 9 dagar. Ja, du kan selvfølgelig välja 30 dagar. Det är också möjlighet. Det är möjlighet att välja mer men på andra krutstocksreis. Men nu vi är på 7 nätter 8 dagar och vi finner 104 resultat. Det är fler forskelligt priser men det är inte det riktigt priset nu som du ser. Men vi för exempel finner en Costa Fortuna i september. Så nu tryck in så du ser det är rute, vilken rute det är krutstocksresa. Du ska också läsa om krutstocksskip, vad gammal är det, du ser plan på din resa. Och så du ser också galleri. Vem är inne i det krutstocksskip, restaurang och aktivitet. Här du också ser pris 135, ja, $10 billigare. Men i någon andra ställe det står forskare på pris. Och så du bara tryck bok din cruise och hvis du har barn så du tryck hur många barn du har. Och alla pris i vår hemsida är till 2 vuxna människor, all inclusive på krutstock som du väljer här. Det betyder all inclusive med aktivitet och spisning och se all the destinations som du har. No, all inclusive är all inclusive. Men icke med alkoholpack. Hvis du vill ha en alkoholpack så du betalar lite extra. När vi kom tillbaka till vår sågmaskin, du kan gott också sätta hjärtat på det krutstock här på vänstra sida. När du trycker på hjärtat, det betyder att din cruise blir gemt i din favorit. Så du alltid hurtigt finner en favorit din krutstock där om på vänstra sida igen. Tryck favorit cruise och så det är gemt det favorit nu. Och vi är inte färdiga. Vi har också hotels i vår sågmaskin.
internationell krutstoktklubb tilbud 103 000 hotels på hela världen. För exempel, vi väljer nu Dubai. Det är en från de dyraste land i världen. Så vi väljer by Dubai. Här är också en rum till 2 gäster. Vi väljer från september, liksom vi kan välja krutstokt, vi väljer september. För exempel september 18 till 19, en natt. Här är också filter, vi kan säga gott en stjärna ull. Och vi sätter lågaste pris. Och så vi såg i Dubai en värsle till 2 vuxna människor. För exempel vid svår krutstokt skip kommer från Dubai och du ska sova en natt. Så vad skulle det är mycket spännande pris. $34 på en fint hotell. Och du har här telefonnummer och du kan gott få med mormel eller under mormel. Du kan se vad det är hotell är på bildas. Eller hvis du ikke det hotell, så du selvfølgelig kan tillbaka och finn en annan hotell på det samma sågmaskin. Det är lite omkring vårt hotell och vår sågmaskin med krutstokt. Mer, du kan gott läsa mer om vår krutstoktsklubb och vem äger krutstoktsklubb. Hur många members är en krutstoktsklubb nu? I det är 1,400,000, nästan 400,000 members som har registrerat sig och resa med krutstokt och brukt vår hotels sågmaskin i hela världen. Nästan 300,000 är already partners, liksom mig, som tillbjuder människor resa med hotels. Så du ser hur många länder och hur många hotels vi har nu här i system till det. Du kan också se vilken ägare vi har på vår inkruis krutstoktsklubb. Vi har 2 ägare och vem arbetar med här i vår krutstoktsklubb och vem är leaders och hvordan de arbetar och hvordan de lever nu. Det är mer information av vår krutstokt du ser här under. Jag hoppas det information som vi får från mig det är okej och jag förstår lite. Och jag ser vi ser hurtiga startbetal i hurtiga få uppspara din ferie och få mer stor rabatt och resa mer dejligt och finna bäst krutstokt som vi kan finna i hela världen. För vår krutstoktsklubb köper krutstokt och feriested från leverantör och det pris är det billigaste i hela världen. Hårt starta, hårt färdig. Tack för er still och vi ses i klubben.